Ja, yeah. God eftermiddag. Vill ni att jag ska använda den där mikrofonen som jag gjort förut? Eller hör ni mig om jag pratar så här? Det går bra. Jättebra. Det vi ska göra idag är att vi ska köra klart. Vi hade ju ett exempel med insertion sort. Och jag hade då kommit halvvägs ungefär. Vi kanske förstod hur det funkade, men det kan vara bra att göra klart det så att man ser hur den slutar och sånt. Och sen ska vi titta lite på saker som heter loop-invariant, som handlar om hur man kan visa att program är korrekta. Det är en del av det. Och sen kommer komplexitet, som är en ganska stor del av kursen. Vi ska ge en liten introduktion till komplexitet idag. Och i samband med det, körtidsanalys. Hur lång tid tar våra program att köra? Men tillbaka till insertion sort. Och ni kommer ihåg att vi hade, om jag hittar en sudd någonstans. Vi hade en array med 6 stycken platser. Så att n som anger hur många tal som ska sorteras är 6. Och vi hade ju en variabel som heter sorted som angav hur stor del eller hur många av elementen som vi var färdigsorterade. Och när vi var klara så hade vi flyttat runt lite grann, men vi hade så här såg det ut. Och sen stod det 4, 8, 6. Och sorted som anger antal sorterade var då 3. Så det var den här lilla biten i början. Och sorterade i betydelsen att de ligger i ordning inbördes. De är ju inte på rätt plats än. För till exempel den här 4:an ska ju in någonstans där. Och vi hade en algoritm. Tror ni ja? Jo, där har vi den. Den här algoritmen i bokens pseudokod, fast jag har bytt namn på variablerna. Jag kallar det här talet eller elementet som flyttar sig till en plats, kallar jag för migrant. Och sorted är då antalet element som vi sa som var färdigsorterade. Och det vi ska göra då är att köra nästa varv. Vi har ju kommit i den här stora yttre loopen som går från 1 till antal element minus 1. Då har vi kommit till 3. Så att sorted är 3. Och då kommer nästa varv i loopen här. Nu ska sorted vara... nu måste jag tänka efter här. Var sorted 3 i sista varvet? Ja, det var den. Så nu... nej, sorted var... jag måste tänka efter här. Är det så att... sorted. Kom vi till sorted att det var 3 eller det skulle bli 3? Det kanske var så. Jag tror sorted skulle bli 3. För ni ser ju att migranten blir sorted plus 1 platsen. Så att i och med att man börjar med 1, 2 och sen 3, 4, 5, 6. Så sorted plus 1, den är ju 4 här. Så att sorted lär då vara 3. Jag tror vi kom så långt förra gången. Så att sorted blir 3 i nästa varv. Och migranten då, ja, det är ju den här. Den ska flyttas till rätt plats, sättas in på rätt plats. Så vi sätter migrant, som är en egen liten variabel här borta. Som blir 4. Och så kommer vi till nästa inre loop här, inuti den stora for-loopen. Vi sätter disSorted till sorted, som är 3. This sorted är lika med 3. Det är alltså det där elementet som vi jobbar med. Och så kör jag en while loop. Så länge som this sorted är större än 0. Så länge som jag inte har ramlat ur här början av arrayen i den här loopen. Så kollar jag om A-index this sorted. Är det större än migranten? Ja, är 7 större än 4? Ja, det vill säga... de här måste byta plats. Så
Det jag gör är att jag sätter this sorted plus 1 till this sorted. Det vill säga kopiera 7:an till där 4:an ligger nu. Så nu står det inte 4:an längre utan det står 7. Och att jag skriver över migranten gör ingenting. För jag har ju gömt undan den här borta som migrantvariabel. Och så sätter jag this sorted minus 1. Så att this sorted är nu 2. Så att jag anger den. Och då ska jag då än en gång göra jämförelsen här. I början på while loopen är det sorted större än 0. Ja, vi har inte ramlat ur arrayen. Är A, det är sorted, alltså A2, är det större än migranten? Ja, 5 är större än 4. Så att även femman här är på fel ställe. Så att vi gör så att vi kopierar this sorted till this sorted plus 1. Så femman där kopieras till this sorted plus 1. Så att här står det 5 nu. Och vi minskar this sorted så att den blir 1. Och så går vi tillbaka till början. Är this sorted större än 0? Ja, vi har inte ramlat ur det igen. Är A this sorted? Är det större än migranten? Fel. Jag pekar på fel ställe. Den. Är trean större än fyran? Nej. Det vill säga, nu har vi kommit till rätt plats. Och while-villkoret är inte längre uppfyllt. Så vi hoppar ur while-loopen. Gör det sorted plus 1, lika med migrant. Det vill säga, här istället för femman så lägger vi dit fyran. Så nu har våran fyra här flyttat sig dit. Så nu står det 3, 4, 5, 7. Och vi är klara med det här varvet av forloopen. Vi går tillbaka till början. Nu blir sorted 4. Det vill säga 3, 4, 5, 7. De kommer i rätt ordning nu. Så vi tar nästa element, 8 här. Nu är det den som är migrant. Så jag, istället för 4 så skriver jag 8 här. Och vi sätter this sorted till sorted, det vill säga this sorted är nu 4 och anger det elementet, det sista av de sorterade elementen. Och vi kommer in i loopen här, vi kollar this sorted större än 0, ja det är det ju, vi har inte ramlat ur det igen. Är A, klammer this sorted, större än migranten? Är 8 större, fel, är 7 som står här, större än 8? Nej, det vill säga 8:an ska ju inte migrera förbi 7:an här, utan 8:an stannar där den är. Så vi hoppar ur varje loopen, sätter this sorted plus 1 lika migranten. Ja, det är ju samma ställe, så vi tar 8:an och lägger den där 8:an redan ligger. Så den raden är ju egentligen onödig. Man skulle ju kunna lägga dit en if som kollar om det är samma plats, men varför det? Då blir det bara en extra koll man måste göra. Så nu är det 8 där. Och det sista då. Och låt mig rita om den här så att vi ser lite tydligare, för nu har det kladdigt. 1, 2, 3, 5. 3, 4, 5, 7, 8, 6. Sorted är nu lika med 5. Migranten nu blir 6. Så jag kryssar över det här uppe för det använder vi inte längre. Sorted lika med 5. 5 element kommer i rätt ordning. Migranten nu är 6. Så då ska ju den migrera till rätt plats. Och vi kör den här loopen så många varv som behövs. Tills vi kommer till rätt plats för 6:an. Och den passerar ju 8:an här. Så då lägger vi 8 här. Den passerar 7:an, så då lägger vi 7 här. Och när vi kommer hit och jämför med 5:an, ja, 6:an är ju större än 5, så då ska vi stanna där. Så då lägger vi dit migranten på den platsen. Nu ska vi se här. Här lägger vi dit 6:an.
Och då står det 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och allting är i rätt ordning. Ja, det verkar ju som att vår insertion sort funkade för det här exemplet. Men frågan nu är, kommer det att funka för alla tal vi sorterar? Kan vi på något sätt känna förtroende eller göra så att vi tror på att den här algoritmen faktiskt fungerar? Att den kommer att sortera talen i rätt ordning? Oavsett hur många de är, oavsett hur de ser ut. Ja, vi kan ju testköra. Vi kan köra med en massa olika testfall. Och som det var en av de här teorifrågorna på labb 1 som ni skulle svara på. Nu har vi testat, det var i det fallet en länkad lista. En massa gånger kan vi vara säkra på att den funkar, att den är korrekt och inte har buggar. Nej, man kan ju inte vara säker på det för att vi har testat, även om vi testar en miljon olika testfall. Så kan det ju finnas något som man inte har testat och som faktiskt inte funkar. Och det kan vara väldigt speciella randfall som då inte fungerar. Så att bara genom att testa så kan man inte vara säker på att det fungerar. Det finns ett annat sätt att göra. Man kan betrakta sitt program ungefär som ett matematiskt bevis. Ni vet, i matematiken så har man en sats och så bevisar man den. Och då ska det vara logiskt omöjligt att den inte är sann om man lyckas med det där beviset. Förutsatt att man inte gjort fel i beviset då. Och man kan göra lite liknande med program. Man betraktar programmet ungefär som ett matematiskt bevis. Och sen bevisar man att programmet är korrekt. Och det där är en hel vetenskap. Det räcker inte med det, utan man måste testa också för att det är lätt att göra fel i beviset. Beviset är ju ännu krångligare kommer det att vara än själva programkoden. Och med tanke på hur mycket fel man gör i programkoden, tänk då hur mycket fel man kommer att göra i bevis av den programkoden. Så man måste testa också. Men det finns vissa tekniker här nu för att göra sådana här programbevis. Och en av de teknikerna, det är just det här med loop-invariant. Och en loop-invariant, ja, en invariant är ju någonting som inte ändras. Och tanken är då att det här är något som ska vara sant före loopen. Och kanske inte medan man håller på och kör loopen och gör saker inuti ett varv i loopen. Men när man har kört ett varv i loopen, ja, då ska det fortfarande vara sant. Och om man då har ett initialvillkor, initialvillkor, man visar att det här villkoret nu som jag ska använda som loopinvariant, det är sant innan loopen körs. Och till exempel i det här fallet så kan det ju vara det här att den delen av arrayen som anges av sorted. Att den faktiskt är korrekt sorterad i rätt ordning. Och ja, innan vi kommer till loopen, innan vi börjar köra loopen, är den sorterad i rätt ordning? Är sorted-delen av arrayen sorterad i rätt ordning? Ja, vi sätter ju sorted till 1 till att börja med. Och då är det bara ett element. Och det kan ju inte gärna komma i fel ordning med sig själv. Så att initialvillkoret att före den här första varvet i for-loopen här, när jag sätter sorted till 1, före första varvet så kommer det att vara sant. Villkoret att arrayen är
eller den sorted-delen av arrayen är sorterad. Ja, det kommer att vara sant. Så initialvillkoret är uppfyllt. Nästa då är att varje varv i loopen behåller villkoret, skriver jag. Att om jag kör ett varv i loopen så kommer villkoret fortfarande vara uppfyllt. Om det var uppfyllt innan. Och nu ska vi inte göra det i detalj här. Men ni ser ju att vi sätter migranten till nästa. Och sen kan man då gå igenom koden här som loopar igenom den del av sorted-delen här som är större än den här migrantelementet. Så att den kommer till rätt plats. Och jag går inte in i detalj på det, utan jag säger att det funkar. Har man kört ett varv så är det fortfarande så att det är sorterat, för att jag stoppar in ett nytt element på rätt plats. Och jag behöver ett termineringsvillkor också. Det kommer inte att vara korrekt om jag fastnar i en oändlig loop och kör i all evighet. Så att vi behöver terminering också, att det tar slut någon gång. Och det kan vi ganska enkelt visa, för att den här for-loopen här, ja, den går ju från 1 till n minus 1, så att det är ett fixt antal gånger för varje array. Och den här inre loopen som finns inuti, ja, den sätter ju this sorted till sorted först, och sen i varje varv i loopen så minskar this sorted med 1. Så den loopen kommer att avslutas också, så att vi har terminering. Det här kommer inte att fastna och köra för evigt. Det vill säga loopinvariant, att bevisa eller i alla fall visa eller åtminstone troliggöra att programmet fungerar med hjälp av loopinvariant. Det är den här tekniken att kolla att det är sant före loopen. Kolla sedan att varje varv i loopen behåller det villkoret så att det fortfarande är sant. Och visa att loopen faktiskt avslutas. Ja, i så fall så kommer ju, om den var sorterad före loopen och loopen avslutas, ja, då kommer den vara sorterad efteråt. Och alltså är koden, i alla fall när det gäller det här då, korrekt. Och vad kallar vi motsvarande i matematiken? Den här typen av bevis, att vi har ett startvärde och sen kollar vi till exempel att om det här gäller för talet 1 och sen i nästa steg att om det gäller för ett tal så gäller det också för nästa tal. Vad kallar vi det i matematiken? Induktionsbevis, precis. Så att det här är ju ganska likt matematikens induktionsbevis. Så. Då lämnar vi insertion sort. Någon som har något att säga eller fråga om insertion sort innan vi går vidare med nästa sak? Nej. Då kommer det här med komplexitet. Och komplexitet finns i olika varianter. Det finns tidskomplexitet som ungefär handlar om hur lång tid det tar att köra våra program eller våra algoritmer. Och så finns det rumskomplexitet eller platskomplexitet. Hur mycket plats tar den här algoritmen i minnet? Men vi börjar med tidskomplexitet. Och här har vi tre stycken hus. Det första huset, hundkojan, det tänker vi oss att det är ungefär en meter brett, en meter djupt och en meter högt. Så det är en kub med en gånger en gånger en meter. Sen har vi en lagerlokal. Den är, får inte plats att rita här, men 10 gånger så stor. 10 gånger 10 gånger 10 meter.
också kubformen. Och sen tredje huset, NASA's Vehicle Assembly Building. Som är... Ja, vad hade man den till? Eller vad har man den till? Ja, vad sa du? Raket, precis. Man monterar ihop rymdraketer där. Och den är då 100 gånger 100 gånger 100. Eller egentligen är den lite större, men för att det ska bli lätt att räkna nu säger vi 100 gånger 100. Och tidskomplexitet. Vi ska börja med att plantera blommor runt kanten här. Den väggen, och den väggen där bakom. Fyra väggar. Och säg nu att det tar... Jag får sudda ut dem här så att jag har plats att skriva. Plantera blommor längs väggarna så att det blir fint här. Hundkojan. Så gör jag en tabell här nu. Hundkojan, lager, lokalen och vehicle assembly building. Säg att det tar en timme att plantera blommor runt väggarna på hundkojan. En kvart per vägg, det är rimligt. Hur lång tid tar det att plantera blommor runt lagerlokalen? Den är 10 gånger större. Hur lång tid tar det att plantera blommor runt hela väggarna på lagerlokalen? 10 timmar, precis. För att det är ju 10 gånger så långt. Och vi tänker oss att vi har likadana blommor som vi sätter längs kanten där. Och sen kommer vi till NASA här och planterar blommor runt deras vehicle assembly building. Hur lång tid tar det? 100, ja, för att den är 100 meter. Så att om det var 4 meter runt den här så är det 40 meter runt den och 400 meter runt den. Så att det är 100 gånger så lång tid. Ungefär i alla fall. Man kanske... Här så kanske man har alla blommorna med sig. Här måste man gå och hämta dem. Och här måste man köra iväg och hämta ett lass blommor till från blomsteraffären. Så att, men på ett ungefär i alla fall. Nu ska vi istället måla golvet. Måla golvet. Inne här i hundkojan eller lagerlokalen eller NASA:s hus här. Och om det tar... Låt oss säga en timme här också. Och måla hundkojans golv. Eller kanske en halv eller 10 eller något sånt. Men vi säger en timme. Hur lång tid tar det att måla golvet i lagerlokalen? 10 ett förslag. 100 ett annat förslag. Ja, hur mycket mer golvyta är det att måla? Ja, det är ju 100 gånger mer för att den är 100 gånger golvet är 100 eller inte 100 men 10 gånger 10 meter. Så här säger jag 100. 100 gånger mer yta. Och vehicle assembly building, hur många timmar tar det att måla golvet i den? 10 000. 10 000 ja. Det vill säga 100 gånger 100. Och vi kan ju säga då att här tiden är ungefär lika med storleken. Jag skriver en här då. Vi tänker oss skalan här. En meter, 10 meter, 100 meter. Vad blir det här då? Jo, då blir det ju en kvadrat för att golvet är en kvadrat. Sen fyller vi den byggnaden med någonting. Vatten kanske inte funkar för jag tänker mig att det rinner ut. Men pingisbollar eller någonting så att man kan fylla hela byggnaden. Fylla hela huset. Och hundkojan, ja det är ju en kubikmeter. Det tar en timme säger vi. Hur lång tid tar det att fylla lagerlokalen? 10 gånger 10 gånger 10. 1000, för att den är 1000 gånger så stor volymmässigt då. Så här har vi 1000. Och
Vehicle Assembly Building. Hur lång tid tar det? Ja, 10 gånger 10 gånger 10. Fast här är det 100 gånger 100 gånger 100. Så att det är 6 nollor. För det blir ju proportionellt då mot längden upphöjt till 3 kuben. Och sen kan vi göra en sak till. Vi tar ett kort på alltihopa. Jag tar fram kameran eller mobiltelefonen och knäpper ett kort. Och hundkojan, nu kanske en timme att ta till, men vi säger att det tar en sekund att knäppa den där bilden. Hur lång tid tar det att knäppa bilden på lagerlokalen om vi står utanför? Ja, det är väl samma, va? Det är, jag lyfter telefonen, klickar på den och så är det klart. Och Vehicle Assembly Building. Ja, det är också en sekund. Så att det här är ju konstant tid. Ni kommer ihåg de här köerna och stackarna vi hade. Att, det tar alltid lika lång tid att lägga till någonting överst på stacken. Vi flyttar inte alla elementen eller något sånt dumt. Och det här är då proportionellt mot ja, en konstant. Man brukar skriva en etta här. Konstant tid. Och det är lite det här som är tidskomplexitet. Konstant tid, linjär tidskomplexitet. Blir det dubbelt så mycket så tar det dubbelt så lång tid. Blir det 10 gånger mer så tar det 10 gånger så lång tid. Här har vi kvadratisk tidskomplexitet. Blir det dubbelt så mycket, ja då tar det 4 gånger så lång tid. Blir det 10 gånger så mycket så tar det 100 gånger så lång tid. Och här då, kubisk tidskomplexitet, N3. Ja, blir det dubbelt så mycket så tar det hur lång tid? 8 gånger, ja. 2 upphöjt till 3, 8. Blir det 10 gånger mer så tar det då 1000 gånger så lång tid. Och som vi såg här, är det 100 gånger mer, då blir det 1 miljon gånger så lång tid. Och vi ser ju när vi tillämpar det här sen på programmering att ja, har jag ett program som jobbar i konstant tid, jättebra. Linjär tid rätt okej. Men börjar vi kvadratiskt och kubiskt här, ja, då kommer det ganska fort att ta väldigt lång tid när man ökar mängden data. Och ni kommer ihåg handelsresande problemet som var ännu värre. Det här var fakulteten på en. Där stack tiden iväg något enormt. Så. Och nu var det ju ganska grova uppskattningar här. Jag skippar det här med att man går iväg och får hämta fler blommor och köra och hämta fler blommor, utan det är ganska grova uppskattningar. Så att om man bryr sig bara om ganska grova uppskattningar. Om vi har verklig tid. T av N. Om det nu är för att plantera blommor eller om det är för att sortera en array eller om det är för att köra handelsresande problemet på en stycken städer eller pokestopp. Så vi har något som heter ordo N. Eller på engelska brukar man säga big O. Stora O. Och det är just de här tidskomplexiteterna här som vi har nämnt. Konstant, linjär, kvadratisk, kubisk. Och det är inte riktigt samma sak som tiden. Det liknar den riktiga tiden, men ett antal saker. Och det första är att man bryr sig bara om den, det man kan kalla den dominanta termen. Och vad är det för någonting? Jo, säg så här att tiden för att köra någonting, det är
en, två plus 100. Om jag har räknar ut då tiden, låt oss säga i sekunder, för att köra min algoritm. Jag tar antalet element som jag ska jobba med i kvadrat plus 100. Det är 100 extra sekunder för varje varv. Ja, då struntar man i den där. Och hade jag haft en sån här term n också, så struntar jag i den med. Jag tar bara den termen som växer snabbast. För låt oss säga att n är lika med 1000. Ja, vad blir det här då? Jag har n kvadrat, det är ju 1000 gånger 1000, och vad blir det? En miljon, eller hur? 100 är fortfarande 100. Och en här, ja, om en är 1000 så blir det 1000. Vilken av de här tre termerna behöver man bry sig om egentligen? Ja, det är ju bara den här första kvadraten. Så att vi struntar i alla termer utom den dominanta, som ungefär är samma sak som den med högst exponent. I alla fall i det här exemplet. Och vi kallar detta då för ordo av en kvadrat. Och på samma sätt, om vi har, låt oss säga, en kub plus en kvadrat plus en plus 100, kan vi säga. Ja, även där så är det ju så att den där kommer att vara dominerande. En kub. Inte precis i början, för låt oss säga att n är lika med 1. Vi har ett element vi ska jobba med. Ja, då blir det 1 och det blir 1 och det blir 1. Men det blir 100. Då skulle ju det här vara det viktigaste, 100. Men vi bryr oss inte om när n är lika med 1. Utan det är först när n blir större som vi bryr oss. Varför bryr vi oss bara när n blir större? Ja, ungefär. Det är ju när det blir mycket data som vi är överhuvudtaget intresserade av det här. Att sortera ett element, det går ju så snabbt så vi bryr oss inte. Men när det börjar bli en miljon element eller något sånt, då är det ju intressant. Så att här har vi då, eftersom det bara den dominerande termen N3, så har vi då ordo N3. Sen är det också så att man struntar i konstanter. Jag tar och suddar här så att vi kan rita här också. Ignorera konstanter. Om vi tar till exempel att tiden det faktiskt tar att köra för en stycken element är 17 gånger en kvadrat, kan vi säga. Och sen tar vi en annan, vi kallar den T1 och den här kallar vi T2. Vi gör en annan algoritm, här är 1000 gånger en kvadrat. Ja, om det där nu är tiden det tar att köra, så inser vi ju direkt att det här andra programmet kommer att gå långsammare. Men hur förändras de här T1 och T2 när mängden data ökar? Låt oss säga att det blir 10 gånger mer data. 10 stycken element, det vill säga n är lika med 10. Ja, vad blir 17 n kvadrat om n är 10? För att det är kvadrat. 1700. Här då. N är 10. Vad blir det då? 100 000. Ja. Och sen dubblerar vi mängden. 20 element. Det vill säga N är lika med 20.
Ja, då kommer ni ihåg kvadratisk tidskomplexitet. Då ska det ta 4 gånger så lång tid. Måla golvet. Vad blir det här? N 20. 3400. Vad sa du? 3400. Håller ni med om det? Att det blir 3400? Ta fram miniräknaren nu och räkna ut 17 gånger 20 gånger 20. 68. Det blir alltså 400 gånger 17. Och vad fick ni det till? 68. 00. 00. Stämmer det? Nej, jag måste räkna själv. Jag litar inte på det. Och det är för sent på dem för att räkna i huvudet. N är 20. Så att vi tar 20 i kvadrat. Det blir 400. Och sen gånger 17. Ja, förutom att det var en nolla för mycket där. Och... 2 nollor för mycket. Ja, det stämmer. Det är faktiskt bara 68 nollor här, precis. Och om man jämför de här, hur många gånger mer är det här? Ja, det är ju 4 gånger mer. Vi vet att det ska vara 4 gånger mer. För att golvet var dubbelt så brett och dubbelt så högt, så det blir 4 gånger. Så att 4 gånger större. Och den här då? Ja, nu är n fortfarande 20. Så n kvadrat är 400. Och sen har vi de här nollorna som jag lägger till. 1, 2, 3. Så det går från 100 000 till 400 000. Hur många gånger mer är det då? Ja, det är 4 gånger nu, precis. 400 000 är 4 gånger mer. Det vill säga, det vi är intresserade av är ju att hur mycket längre tid kommer att ta när jag till exempel dubblerar mängden data. Ja, konstanterna spelar ju ingen roll. Så att vi ignorerar konstanterna. Så att bägge de här är ordo en kvadrat. Sen är det förstås så att på riktigt när man jobbar med programmering så spelar konstanterna roll. Om jag behöver vänta i, låt oss säga 6800 sekunder. Ja, kan man kanske stå ut med. Det är en simulering som ska köras. Det tar 2 timmar ungefär. Men 400 000 sekunder, ja, det får någon annan räkna ut hur många dagar det blir. Så länge kanske man inte vill vänta. Och har jag då ett program som tar så lång tid och ett program som tar 2 timmar, ja, då är ju 2 timmars programmet bättre för att det är snabbare. Men det är samma tidskomplexitet på det. Så tidskomplexitet är ju inte tiden det tar att köra, utan det är hur mycket det ökar när mängden data ökar. Okej? Okay? Och igen då, notera det här med konstanter. Om jag har en tidsfunktion som anger tiden som är en tusendel, alltså 0,001 gånger en kub plus 1000 gånger en kvadrat plus 1 miljon plus... Ja, vi säger att det är klart. Vad är det för tidskomplexitet? En trea. För att visserligen när en är litet, 1, 2, 10, 100 kanske. Ja, då i och med att det står 0,001 framför en trea så kommer den inte att spela så stor roll. Men när man har mycket data, man börjar få en miljon element eller något. Då är det den här termen som blir helt dominerande. Så att även fast det står 0,001 gånger N3, ja, så är det ordo N3. Okej? Okay? Och då ska jag berätta att jag har ljugit för er hela tiden här. För att
Det här med Ordo, det är det som alla säger. Ordo och Big O. Men egentligen så är det en annan grekisk bokstav. Det här är omikron. Det är den här bokstaven, teta. Eller teta, eller teta på engelska. Det är den bokstaven vi menar. För det här Big O, Ordo, det är egentligen bara en övre gräns. Jag säger att ja, det kommer inte ta längre tid än så här. Så att till exempel alla de här är Ordo N3. Även den här som är kvadratisk, som ökar med kvadraten på mängden data. Även den är Ordo N3, för att Ordo är bara en övre gräns. Det vi menar är täta, eller teta. Det stavades täta i min tefyma, min formelsamling, när jag gick samma kurs. Med ä. Men man har anpassat sig till utlandet, tror jag. Så att theta säger man, eller teta. Eller täta. Det här är då inte en övre gräns, utan det är rätt. Och vi ska titta lite mer på exakt vad det matematiskt betyder. Men vi ignorerar fortfarande konstanter och så. Det är bara det att det inte bara är en övre gräns nu. Övre gräns. Det finns motsvarande för nedre gräns. Eller lägre. Stora bokstaven omega. Det är en lägre gräns. Så alla de här, om man tittar på omega, så är det omega konstant tid. För alla tar minst konstant tid. Eller mer. Det är egentligen ett ganska meningslöst mått för att nedre gräns. Ja, vi garanterar att programmet tar längre tid än konstant tid att köra. Det har man inte så mycket nytta av. Förrän man ska definiera täta. För då är det ju så här att om vi har en övre gräns med Ordo. Och så har vi en nedre gräns med omega. Och sen närmar de sig varandra så att de möts här. Där har vi täta. Det är det man har den här nedre omega-gränsen till. Men pratar man med folk i industrin och så alla säger Big O och Ordo. Men i den här kursen så ska vi göra rätt, så vi ska säga täta. Sen när kursen är slut, då kan ni glömma det och börja tänka Ordo och Big O. Okej. Okay. Det var introduktion till tidskomplexitet. Och som jag sa, det finns rumskomplexitet också. Hur mycket plats... Säg till exempel att jag ska sortera en array med tal och så gör jag en kopia av den. Ja, då har jag en rumskomplexitet som är linjär. Jag måste ta alla talen och lägga på ett annat ställe så att det går åt lika mycket plats som mängden tal från början. Men vi jobbar mest med tidskomplexitet i den här kursen. Okej? Okay? Då tror jag vi tar rast innan vi börjar med nästa sak. Okej? Okay? Ja, ska vi fortsätta? Vi har ju pratat komplexitet en massa och då hade vi de här tiderna som det tog att köra våra program för olika stora indata. T av n, tidsfunktionen av n. Men vi har ju antagit då att den är känd, det är en kvadrat och vad det kan vara för någonting. Men hur vet vi vad den är för någonting? Hur vet vi vad tidsfunktionen är? Hur lång tid det tar att köra just en element? Ja, en metod man skulle kunna använda, det är förstås att mäta. Vi kör igång datorn med vårt program. Och så mäter vi tiden. Och första problemet då, det är förstås att det beror på hur mycket data vi har. Ska jag sortera tal, jag har 1000 tal, så tar det förmodligen längre tid än att sortera 3 tal. Oavsett vilken algoritm man har. Men hur får man fram en formel från det? Och det är till och med värre än så att det beror inte bara på hur mycket indata vi har, utan hur indata ser ut. Den här insertion sort som vi har tittat på. Ja, om talen redan är sorterade, eller nästan sorterade, då, ni kommer ihåg den här inre loopen som flyttar migranten.
Om talen redan är sorterade, eller nästan sorterade, så bör man för det mesta inte köra den där inre loopen så många varv eller alls. Och alltså kommer det gå mycket fortare att sortera tal som redan är sorterade än som inte är sorterade. Och sen tillkommer en massa andra saker, att det blir ju för just det, den implementationen i just det programspråket på just den datorn. Och en vanlig modern dator har ju en massa saker för sig, fuffens för sig. Bara en sån sak som thermal throttling. Alltså att den har givare inne i processorn som känner av hur varm processorn blir. Och när processorn börjar bli för varm så att den riskerar att ta skada, då körs den automatiskt långsammare. Och det kan ju ställa till det ganska mycket för våra körtider här, att plötsligt börjar den gå långsammare. Så vi vill ha något annat sätt att räkna ut körtider på. Och då kommer det som de kallar i boken för RAM, som inte har med RAM-min att göra, eller RAM-min, utan det heter Random Access Machine. Och det är en, kan man säga, förenklad dator. Utan någon thermal throttling och sådana saker. Tanken här nu är att till att börja med, vi har en processorkärna. Ni vet att man kan ha flera processorkärnor så att den kan göra saker parallellt. Det har vi inte här, utan vi gör en sak i taget på den här. Och trådar och cache-minne och allt sånt där och swap och grejer, det har vi inte. Utan varje enkel operation tar alltid samma tid. Och vi kallar den tiden för ett. Om det sen är en mikrosekund eller en sekund eller vad det är, det spelar ingen roll. Vi ska ju bara jämföra olika tid. Så elementära operationer. Tar tiden ett. Så att om vi ska räkna ut tiden det tar för att köra ett program, ja, då blir det helt enkelt hur många operationer ska det göras. Och vad är de här elementära operationerna? Jo, det kan ju vara dels aritmetik. Som plus, minus, gånger, delat. Och bara det är ju en förenkling jämfört med riktiga datorer. Att till exempel division kan ta mycket längre tid än till exempel plus. Vi kan flytta data. Alltså variabeltilldelningar. Om jag skriver x är lika med 7, ja, då tar jag 7:an och kopierar den till variabeln x. Det är att flytta datan. Och så har vi kontroll, eller styroperationer skulle man kunna, kontrollflöde kan vi kalla det. Det är sånt här som får programmet att hoppa runt i sig självt, så att säga. Programköringen hoppar runt. Har jag en if-sats, ja, då väljer den om den ska köra santgrenen eller falskgrenen. Har jag en loop, ja, då hoppar den tillbaka till början ett antal gånger. Och vi har även subrutinanrop, att anropa i en funktion. Och då är det ju inte tiden ett, utan det är de elementära operationerna som tar tiden ett. Att lägga ihop två tal till exempel. Anropa i en subrutin som gör en massa saker. Ja, då får jag gå in och titta i den subrutinen. Om vi vill kalla det funktion eller procedur eller vad vi kallar det. Och se hur mycket jobb den gör. Den har egentligen väldigt enkla datatyper. Heltal och flyttal. Vi jobbar inte med textsträngar, för en textsträng kan ju vara jättelång. Och då tar det inte tiden ett att kopiera den, utan då tar det jättelång tid. Och då har vi inte heller big nums. Ni vet att kör man Python till exempel, så tar jag 1 miljard, så går det bra att lagra det som ett vanligt 32-bitars heltal. Alltså processorns egen representation av tal. Men tar jag 1 miljard gånger 1 miljard gånger 1 miljard gånger 1 miljard kan vi säga. Och då får inte det plats i ett 32-bitars heltal. Utan då använder den kallar big nums. Att den lagrar det som en lång sträng egentligen.
textsträng kan vi säga, även om det är en binär sträng. Och sådana har vi inte, utan ska vi lägga ihop två tal så är det alltid de här lika stora talen. Det blir inga big nums, precis som det inte blir textsträngar, utan enkla operationer tar alltid samma tid. Okej? Och låt oss ta ett exempel hur man kan göra då. Jag tror att vi hade en funktion som hette maximum förut, va? Hade vi inte det? Jo. Och jag tror det blir enklast att jag skriver av den på tavlan istället för att visa den som bild. Ja, förresten, varför heter den Random Access Machine? Vad är det som är Random Access? Ja, det vet jag inte riktigt, men jag tror att de menar så här att det är för att alla variabler i minnet, man kan komma åt vilken som helst och det tar lika lång tid. Ungefär som ett idealiserat primärminne i datorn. På riktigt så har man ju processorregister, man har cache-minne i flera nivåer, man har det vanliga primärminnet och så har man saker som kan vara utswappade på disk. Så att komma åt samma variabler kan ta väldigt olika lång tid beroende på var de ligger. Men här är det samma hela tiden. Så, funktionen maximum. Vi skickar in arrayen A. Och vi tänker oss att det finns något som heter A.length då, som anger hur lång arrayen är, hur många tal är det. Och nu består den i mitt exempel här av 6 stycken rader. Där första bara är en kommentar. Gå igenom hela arrayen A. Och det första jag gör är att sätta variabeln max till minus 1. För nu tänker vi oss att det är bara positiva tal här. Så vi börjar med att sätta max som egentligen är största talet vi har hittat hittills. Vi har inte hittat något tal än, så vi sätter den till minus 1. Det betyder att det finns inget tal än. Och sen när vi då kollar varje element och ser om det är större än det hittills största talet, ja, då kommer ju det direkt att vara större än minus 1. Sen kommer en loop. Vi ska gå igenom hela A. Så jag har en for loop. For i är lika med 1 to a.length. Så rad 4 och 5 här, det är loopkroppen. Det som vi gör för varje tal i arrayen. Och då är det helt enkelt så då att om det talet på plats i, om a-klammer i slutklammer är större än det hittills största talet max, ja, i så fall så blev det ju det talet som blev det nya max. Det vill säga max tilldelas a-klammer i slutklammer. Och då kör vi alltså igenom alla talen i arrayen A. Vi kommer ju köra då a.length stycken varv i den här loopen. Och när vi är klara, sista raden här, då är det att returnera talet vi hittade. Så return max. Så. Och om ni nu har skrivit av det här och inte lämnat plats till höger så är det synd för er, för där ska vi skriva saker nu. Kostnad och antal nämligen. Kostnad är vad varje rad kostar att köra och antalet är hur många varv man ska köra. Och vi sa ju det, allting kostar tiden 1. Allting tar en sekund eller vad vi nu räknar. Utom den här kommentaren, den sätter vi 0 då för att den gör ju ingenting. Den kommer att, om vi kompilerar det till maskinkod så kommer den att försvinna. Men att stoppa in minus 1 i variabeln max
Ja, det tar tiden ett. Att köra loophuvudet här. Den här får i lika med 1 till A-längd. Tar också tiden ett. Sen kommer vi att göra det ett antal gånger då. Det är därför som vi har antal också. Men att göra det en gång tar tiden ett. Och det är ju en förenkling. För på riktigt så innebär det flera saker. Det innebär att vi ska öka variabeln. Vi ska jämföra den med längden. Om den har kommit till slutet så ska vi hoppa hit. Och sen i slutet av loopen ska vi hoppa tillbaka. Så att det är ganska mycket som sker på riktigt då i en riktig processor. Men här tänker vi oss att loophuvudet körs och det kostar 1. Vi har jämförelsen om A-index i är större än max. Och den kostar också 1. Och max tilldelas A-index i kostar också 1. Och sen den allra sista, return max, kostar också 1. Och då är det inte så att körtiden här blir 5. 1 plus 1 plus 1 plus 1. Nej, för att saker körs ju ett antal gånger också. Kommentaren körs en gång. Den här tilldelningen av max körs en gång. Loophuvudet då. Nu kommer vi till loopen. Då tänker vi oss att i och med att man måste räkna upp loopräknaren i och jämföra med längd och hålla på, så kommer det där att köras i varje varv i loopen. Plus att efter sista varvet så kommer vi tillbaka hit, räknar upp i och kollar om vi har kommit till längden. Eller rättare sagt förbi längden. Så att antalet gånger som det där körs, ja, det är ju A-längd. Låt oss kalla A-längd lika med N då, så att A.längd, jag kallar det för N här också. Så blir det mindre att skriva. Och det blir alltså N plus N gånger, N plus 1 stycken gånger. Hur många gånger kör vi rad 4? En, ja. Alltså en gång för varje plats i rejen ska vi kolla om den är större än hittills max. Så där en. Och sen blir det lite krångligare. Den där tilldelningen att hittills max kopieras dit det här elementet. Hur många gånger körs det? Ja, det beror ju på. Det beror på hur ordningen i rejen är. Om den är sorterad i fallande ordning. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Max hittills blir 1. Sen i nästa varv så kollar vi 2. Ja, då blir det 2. Sen blir det 3, sen blir det 4, sen blir det 5, sen blir det 6. Om det är sorterat i den ordningen. Då måste vi ju göra en, alltså Niklas stycken tilldelning. Däremot om rejen är sorterad i någon annan ordning, låt oss säga fallande ordning, 6, 5, 4, 3, 2, 1, då gör vi det en gång. Max får värdet 6 och sen kommer ju det att vara det största, så att vi gör inga fler tilldelningar. Så att här blir det en och här blir det 1. Så låt oss kalla det här för T. Antalet tilldelningar som vi gör. Och då sa vi att T är worst case. I värsta fall så blir det då lika med 1. Best case lika med 1. Och vill man titta på något genomsnittsvärde. Average case. Ja. Antingen kan man ju ta genomsnittsvärdet av 1 och 1. Eller så tänker man sig så här att ja, om vi slumpar alla talen så kan man ju tänka sig att för varje tal vi tittar på så är det ungefär 50-50 chans att det talet är större än hittills största. Så att ungefär någonting i stil med en halva. Men det spelar inte så stor roll, för att ni kommer ihåg det här med att ignorera konstanter. Så om vi ska ha tidskomplexitet vi jobbar med sen, då kan vi lika gärna köra worst case, för att tidskomplexiteten på en och tidskomplexiteten på en halva är samma. Det är bägge linjär tidskomplexitet.
Och avslutningsvis, hur många gånger kör man return? En gång. En gång, precis. Så att om jag nu ska räkna ut tiden det tar att köra maximum här. Tiden för en. Ja, det blir ju den raden 1 plus den raden 1 plus 1 plus den raden 1 gånger 1 blir ju 1 plus t plus 1. Och om jag ska slå ihop lite saker här så det blir ju 2n plus 1, 2, 3 plus det där t då som kan vara allt ifrån 1 till n. Det vill säga best case, t-best kan vi kalla den av n. Ja, det blir ju 2n plus, ja, vad för något? Ja, plus 3 där då, så att det blir 4, det stämmer. T worst case är lika med, ja, då blir ju Tn, så att då blir det 3n istället eftersom vi hade 2n för. 3n plus 3. Så då har vi räknat ut bästa tiden vi kan få, 2n plus 4, och värsta tiden vi kan få, beroende på hur talen är sorterade från början, 3n plus 3. Och vad är det för ordo, eller vi skulle inte kalla det ordo, vi skulle kalla det täta istället. Bägge två har vilken tidskomplexitet? Kom ihåg, ignorera alla termer som inte är dominerande. Och har vi 1000 element så den här lilla trean och fyran, de spelar ingen roll. Och ignorera konstanterna framför. Så det blir n, ja, precis. Linjär tidskomplexitet. Så både best case och worst case och average case är linjära. Så att blir det dubbelt så mycket tal att leta igenom efter max så tar det dubbelt så lång tid. Blir det 100 gånger mer tal så tar det 100 gånger längre tid. Nu ska vi göra det med insertion sort också. I alla fall lite lätt. Här är samma insertion sort som jag visade förut. Men med lite mer grejer. Låt mig se om jag kan få den här istället. Precis som med maximum nu så har vi lagt till
ett par kolumner. Kostnad och hur många gånger den körs. Och jag orkar inte egentligen gå igenom alltihopa här, för att vem orkar göra det? Men vi ska i alla fall titta lite på det. Och vi ser ju, kan ni läsa även ni som sitter långt bort? Det är inget, ni behöver inte släcka så alla somnar. Vi har ju satt, som vi sa, alla kostnaderna, C1, C2 och så vidare till 1. Utom C3 som var en kommentar, så den kostar ingenting. Och då får vi en formel här nu. Att tiden för att göra insertion sort på en stycken tal i en array är, ja, först har vi den här första då som är n. För den går från antal tal från 1 till n minus 1. Och eftersom vi lägger till en gång till så blir det en stycken gånger som den körs. Sen migranten. Första varvet i loopen, ja. Eftersom det här, loopen körs n minus 1 gånger. Så den raden kommer att köras n minus 1 gånger. Tredje raden struntar vi, för den kostar inget. Fjärde raden, ja, det är samma sak där som med den andra, att det körs en minus ett stycken varv, och i varje varv så görs den där, så att det kostar en minus ett. Och sen blir det lite jobbigt då, för att nu har vi en loop inne i här, den inre loopen, och hur många gånger ska den köras? Ja, i varje, måste jag tänka efter lite. I varje varv av den stora yttre loopen så kan den köras då. Det här är alltså den inre loopen som flyttar migranten från efter sorter till rätt plats bland de sorterade. Så här så kan vi ha ett worst case som är att den måste flytta migranten hela vägen till början av arrayen. Så worst case är sorted stycken. Best case. Ja, det är ju att vi behöver inte migrera den alls. Den är redan på rätt ställe. Så här kommer då först n minus 1 som är antalet gånger som den yttre loopen körs. Och sen gånger antingen worst case eller best case. Och om vi nu börjar med worst case. Jag skriver TW här framme för worst case. Ja, då är det ju sorted stycken platser som den ska köras. Och det är ju samma sak som n minus 1 delat med 2 som genomsnitt. För att om worst case, den ska gå igenom hela sortid-delen. Och från början är sortid bara 1. Och till slut så är sortid hela arrayen utom 1 då. Så att det blir, nu avrundar jag lite här, en halva. Som genomsnitt då. Och inte genomsnitt beroende på datat, utan i varje varv i loopen så ska den migranten migrera hela vägen till början av arrayen. Men i slutet av programmet, när den stora loopen har körts och sorterat nästan hela rejen, ja, då ska den flyttas hela vägen. Och i början ska den inte flyttas mer än ingen bit alls. Så att en halva lägger vi till där. Och då ska vi se hur långt vi har kommit. Vad sa vi? Rad. Ett. Rad 2, rad 3 hoppar vi över, rad 4, nej fel, jag rör ihop det. Där var rad 2, det här var rad 4 och det här var rad 5 då, loophuvudet. Och inne i loopen, ja, det blir ju samma sak där, att
Den kommer att köras lika många gånger som loophuvudet minus ett egentligen. Men en minus ett, ja, vi kör samma sak där. Det blir fel på ett här, TS minus ett, men det struntar vi. Och sen kommer tilldelningen av att flytta aktuell plats bland de sorterade. Och även där så blir det ju plus en minus ett gånger en genom två. Och allra sist i den stora loopen, den här enkla tilldelningen. Och den görs ju en minus ett gånger. Så. Och om vi nu ska slå ihop allt det här. Så vi ser ju att här får vi en n kvadratterm, eller hur? N gånger n. Och sen blir det en n-term också. Och så. Och här har vi också en n kvadratterm. Och här har vi en n kvadratterm. Och eftersom vi vet att vi har ett antal, en konstant gånger en kvadrat. Ja, vi har kvadratisk tidskomplexitet. Vi struntar ju konstanterna. Och om det finns mindre termer som bara en, så struntar vi också i det. Så vi ser att det här ger täta av en kvadrat. Det vill säga, om vi har worst case, dåligt sorterade dig, fel ordningssortering, så kommer det att ta kvadratisk tidskomplexitet. Och nu som jag sa då, så hoppar jag över alla detaljer här. Det är ju egentligen inte en korrekt uträkning. Men det blir då, eller täta av en kvadrat. T best case då? Ja, i det bästa fallet är rayen redan sorterad. Då den här inre loopen där migranten ska migrera, där kommer den ju inte att behöva flytta sig alls. Så om arrayen redan är sorterad, ja, vad kostar den då? Kostar den n plus n minus 1. Plus n minus 1. Rad 1, 2 och 4. Och sen kommer rad 5 här. Och då var det ju så att direkt så kommer vi att se att Adis sort är större än migranten, så att eller rättare sagt, inte, migranten är större, så att migranten är på rätt ställe. Så vi hoppar ur loopen direkt, den här inre loopen. Det vill säga, loophuvudet kommer att köras en gång för varje varv i den yttre loopen. Men det enda loophuvudet i den inre loopen gör är att hoppa ur den inre loopen. Så där får jag bara en minus ett, för det är så många gånger det inre loophuvudet körs. Det körs en gång i varje varv av den yttre loopen. Hur är det med rad 6 och 7 här? Best case. Rayen är redan sorterad. Rad 6 och 7, vad händer? De körs ju inte, för vi hoppar ur den inre loopen. Så att där blir det 0. Så om det här var 5 plus 0 för rad 6 plus 0 för rad 7 plus rad 8. Ja, det körs ju, även om det inte behövs då, för att det gör att jag tar migranten och lägger tillbaka den där den redan var. Och jag kunde ha gjort så att jag hade gjort en if-sats, det nämnde jag förut. Men jag kunde göra en if-sats som inte ändrar på rejen, men det enda det skulle göra är att det tar längre tid. För då måste jag ju köra den där if-satsen varje gång, även om jag faktiskt ska lägga dit migranten där. Och då blir det två rader som ska köras. Sen på riktigt, om det hade varit en riktig dator, så är det mycket möjligt att man skulle spara tid på det. För att det här att ändra i minnet, det förstör cache-innehåll och sådär. Så att det kan hända att det faktiskt på riktigt i en riktig dator går fortare att lägga en if-sats där. Men inte. Och nu då, om jag inte orkade göra de här beräkningarna riktigt rätt. Här kan vi göra det i alla fall. Det vill säga, vad blir det här? Hur många n har vi? Vi har 1 n, vi har 2 n, vi har 3 n, vi har 4 n. Vi har 5N. 5N. Och vi har
minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Så tiden här i best case är 5n minus 4. Och vad är det för tidskomplexitet? Precis, linjär tidskomplexitet. Och vi har lärt oss att om arrayen redan är sorterad, ja, då är insertion sort linjär. Om det tar en sekund att sortera en miljon tal, så tar det hur många sekunder att sortera 2 miljoner tal? En miljon tal tar en sekund, 2 miljoner tal tar 2 sekunder, linjär tid. Medan om de är sorterade i fel ordning eller slumpmässig ordning, ja, då är det ju kvadratiskt tidskomplicerat. Blir det dubbelt så mycket data, dubbelt så lång, 4 gånger så lång tid. Så att 1 miljon tal tar 1 sekund, 2 miljoner tal tar 4 sekunder. Kvadratisk. Det var den jag menade. Så då har vi sett, utan att räkna ut de här summorna, det kan man göra då om man vill och det står i boken hur man gör, men jag orkar inte göra det nu. Och ni skulle ändå inte hänga med för det är så sent på kvällen. Är det? Så, då har vi tittat på tidskomplexitet för insertion sort genom att faktiskt räkna ut tiden som det tar enligt den här random access machine-modellen. Och nu kunde man ju ha tänkt ut det här enklare genom att fundera lite på hur många varv kommer saker att göras. Ja, om den här inre loopen inte körs, det vill säga allting var sorterat redan, ja, då blir det liksom hur många varv körs den yttre loopen. Ja, det är ju linjärt. Det beror på hur många element det är. Det körs en gång för varje element. Så att om allting redan är sorterat så blir det linjärt. Den här inre loopen, ja, där har vi kvadratisk. Då blir det kvadratiskt för att den ska gå igenom alla elementen om det är worst case. Det är ju lite samma sak också från lab 1 här. Ni kommer ihåg uppgiften copy list. Den här funktionen som kopierar listan. Varför tar den så lång tid? När det blir mycket data. Jo, det är ju om jag hissar upp den här. Det var ju så att vi har en lista som ser ut så här. Och sen gör vi en kopia av den. Här är original. Och här är kopian. Och vi börjar med att göra en tom lista. Sen kopierar vi dit första elementet. Och vi går igenom den här listan element för element. Vi har en pekare som pekar på en plats i taget. Så att det här med att gå igenom originallistan, det är ju linjär tidskomplexitet. Vi ska gå igenom alla talen och vi har en pekare som pekar på aktuell plats. Och i varje varv så flyttar vi fram den pekaren till next bara. Men för varje tal, eller fel, varje tal, så ska vi kopiera den till den här. Och ni kommer ihåg hur insert last funkade. Den var ju så jobbig skriven för att vad den måste göra för att lägga till något sist, det är att börja i början och sen gå igenom hela listan tills den kommer till sista elementet. Och där kan den lägga dit det sista. Så att vi går igenom originallistan, element för element, det blir linjärt. Men för varje element i den listan så ska vi gå igenom den här andra listan som vi håller på att bygga. Så att det blir en stycken element gånger en stycken element i den inre här. Och det är det som gör att det blir ordo en kvadrat. Det blir kvadratisk tidskomplexitet. Okej. Nu så hoppade jag över rätt mycket om matematiken här. Det här med att
räkna ut summor och vad det egentligen blir det här. Det hoppar jag över rätt mycket. Men vi ska ha lite annan matematik nu. Och det ska leda fram till att vi kanske kan göra insertion sort på ett bättre sätt. Som inte blir kvadratisk. Kanske kan vi göra. Och vad är för matematik vi ska titta på? Jo, vi ska titta på exponenter och logaritmer. Så det blir lite matterepetition nu. Ska vi se vad jag gjort om min matte här då. Exponenter och logaritmer, de är varandras motsatser kan man säga. Ungefär som att multiplikation och division är varandras motsatser. Om jag har vi tar 10 istället. 10 tar vi. 10 upphöjt till 3, vad betyder det? Precis. Vi tar ju 10 gånger sig självt 3 gånger. Dyrt. 3 och det blir 1000. Det är exponent. Det är trean där som vi kallar för exponent. Logaritmer då? Ja, nu finns det olika logaritmer. Det finns naturliga logaritmer som har basen e. Vi har 2 logaritmer, vi har alla möjliga logaritmer. Men en av alla logaritmerna vi har är 10 logaritmer. Och eftersom vi har en massa 10 här så känns det rimligt att prata om dem. Om jag tar 10 logaritmen. På miniräknaren så står det log ibland. Det kan betyda 10 logaritm. Medan ln kan betyda naturlig logaritm. Om jag tar 10 logaritmen av 1000. Vad blir det? 3, just det. Hur många gånger måste jag multiplicera talet 10 med sig själv för att det ska bli 1000? Så det är 3. Samma 3 där som där. Och vi har 2 logaritmer också. Om jag säger, om jag tar en exponent här. Säger att 2 upphöjt till 10, vad blir det? Ja, till att börja med så är det ju 2 gånger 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 2. Gånger 2. 10 gånger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och det blir 1024, precis. Om man håller på med binära tal ett tag och assembler programmering och sånt så kan man det. Och på motsvarande sätt logaritmer här. Vad är 2 logaritmen för, låt oss ta 1024 då. Hur många gånger måste jag multiplicera 2 med sig självt för att det ska bli 1024? 10, precis. Och om jag tar 2 logaritmen av 2048. Vad blir det? 11, precis. Och vi kan ta 2 logaritmen för 4096 också. Vad blir det?
12, precis. Och det jag vill visa med det här nu är att vi har så att säga gjort om gånger till plus på ett sätt. Om jag ökar det här talet, jag multiplicerar det med 2, så blir logaritmen plus 1 istället. Och det där kommer jag väldigt nytta av sen i vissa datastrukturer. När man har logaritmisk tidskomplexitet. Men vi hinner inte med det idag. Men vi hinner en grej. Och det är... det kan ni förresten få i läxa till imorgon. Eller inte imorgon, men på fredag. Jag har ett papper. Vi säger att det är en bit kartong. Det är tjockt papper. Det blir lättare att räkna. Det är 1 millimeter tjockt. Hur många gånger måste jag vika det pappret på mitten för att det ska komma till månen? Månen. Den där uppe. 1 millimeter tjockt. Här är pappret sett från sidan. Och så viker jag det dubbelt. Så, då blir det ju 2 millimeter tjockt, eller hur? Och sen ska jag göra det tills det räcker ända upp till månen här som är där. Här är jorden och där är månen. Så här tjockt ska pappret bli. Och månen är då... Hur långt bort är månen? Kilometer. Till och med 384,400 kilometer. Och för att det ska bli rätt här så måste vi översätta det till millimeter. Det vill säga 384,400 och en kilometer är 1 miljon millimeter. Så 384 miljarder millimeter till månen. Hur många gånger måste jag vika pappret för att komma till månen? Ja, det kommer, på riktigt kommer det bli rätt jobbigt efter att man vikt det några gånger bara, men... Ja, logaritmer. 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Hur många gånger måste jag multiplicera 2 med sig självt för att det ska bli 384,4 miljarder? Ja, vi hinner göra det precis innan vi slutar nu. Om jag uttrycker det som en logaritm här. Vad blir det för något? Ja, hur många gånger måste jag multiplicera 2 med sig själv för att det ska bli 384,4 miljarder? Jo, det är ju 2 logaritmen av 384,400. Sådär. Och vad blir det? Och nu är det, har man kanske ingen 2-logaritmknapp på sin miniräknare. Men x-log för någonting kan man räkna ut genom att räkna ut y-logaritmen genom y-logaritmen för x. Så att om ni har till exempel 10 logaritm på er, då är det som blir y-logaritm. Och jag vill ha 2 logaritmen. Då är det alltså 2 logaritmen för ett tal. Det är 10 logaritmen för det talet delat med 10 logaritmen för 2. Och nu kan ni ju sitta och räkna det där själva. Men räknar man ut det så blir det 38,48 ungefär. Det vill säga, jag viker pappret 38 gånger, då kommer jag inte riktigt till månen, men viker det 39 gånger så är jag framme vid månen. Och vi ska fortsätta på fredag nu med vad leder det här fram till? Vad har vi för nytta av att vika papper så vi kommer till månen? Och det ska vi se nästa gång. Slut för idag!